Det är 76 dagar sedan apokalypsen bröt ut. Mat är svårt att hitta. Men jag kommer nog klara av vintern med det jag samlat på mig. Jag har inte hittat tecken på flera botade. Jag tror nog att jag är den enda. Ända sedan jag blev botad 72 dagar sedan har jag försökt hitta min vän Bernard, men tyvärr inte lyckats. Det tar på en att vara själv i denna värld. Att äta själv, sova själv, överleva själv. Jag kommer behöva hitta honom. Och jag kommer behöva bota honom. Och jag kommer inte sluta förrän jag lyckats. Jag menar. Det är okej nu. Vart är snusen? Snusen? Vad snackar du om? Jag har inte snus. Okej. Vad pratar du med? Vad händer, Jonas? Okej. Okay. Jag är normal nu igen. Du är med henne. Så det här har pågått mer än 2 månader alltså. Mm-hmm.
78 dagar imorgon. Hjälp. Mängden människor jag måste ha skadat, Jonas. Mängden människor. Hör, släpp det där. Om vi ska överleva det här måste vi hålla tankarna i schack, okej? Hur tankarna i schack? Du förväntar dig för mycket av mig, Jonas. Förväntar jag mig. Så som vardagen ser ut idag måste vi hålla vårt fokus. Annars kommer världen aldrig se sig lik igen. Hörru. Minns du när vi brukar sitta här på somrarna? När vårt minsta bekymmer var sand mellan tårna. Längtar du inte tills vi kan uppleva det igen? Självklart, Jonas. Jättegärna uppleva det igen. Men titta på världen. Titta på vår omgivning. Det är ödemark och död. Bernard. Jag vet hur vi ska lösa det här. Jag vet. Där ute någonstans. Jag vet vart roten till all ondska finns. Hur är roten till all ondska? Jag vet att det finns någonting där ute som är roten till all ondska och all förgörelse i vår värld. Och hur har du fått reda på det här? Bernard. Jag mötte honom. Bernard, kom kolla här. De senaste veckorna är det här platsen jag stött på folkvartsnusare som tätast. Okej. Okay. Platsen här emellan har jag inte kunnat ta mig till den. Där tror vi har honom. Du tror att det är där han befinner sig? Jag tror det. Jag är ganska säker på det. Okej. Okay. Vi har en plan. Jag har en plan. Tror att den kommer fungera? Det tror jag. Så det är dags att börja rösta upp. Är du med på det här? Förbered oss. Vad är det bättre?
Vi gör det. Usch, vilken typ. Honom vill man verkligen inte sätta på i mörkren. Nej, det vill man verkligen inte. De där falukorvsnusarna, riktiga usliga typer. Och vad de har under läppen, den där falukorvsnus. Vet du vad? Man ska inte ha sånt under läppen. Man ska ha någonting mellan läpparna. Kexchokladsig! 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 Köp kexchokladsig redan idag! Det finns i alla närmaste butiker som är Ica, Willys och Citygross. Inklusive Coop, MyWay och Lidl. Så kom ihåg, kex, choklad, sig. Vet du vad vi gör då? Ta en tändare. Ta en kex, choklad, sig. Och där har ni dagen.